Ja, vad vi attraheras av när vi dejtar någon skiljer sig såklart åt från person till person. Men en kanske lite otippad egenskap visade sig när ICA-banken undersökte saken. Ja, att ha koll på sin ekonomi är attraktivt. Jag vill förstås prata mer om, därför säger vi varmt välkommen hit. Magnus Hjelmér, vardagsekonom på just ICA-banken. Dessutom då, eftersom det handlar om relationer, Angela Ahola, doktor i psykologi. Ja, alltså, vi ser i undersökningen här då, att 60% tycker att det är oattraktivt när partnern inte har koll på sin ekonomi. Hur reagerar ni på den här siffran? Ja, ja, det känns... Ah, nu ramlade den här mic-grejen. Jag känner att det är ändå på ett sätt väntat. I och med att jag menar, det speglar så mycket annat. Liksom djupare karaktärsdrag. Hos oss, det här med liksom hur vi hanterar pengar. Det är min spontana tanke. Ja, jag blev lite förvånad kanske, men nu utgår jag från mig själv. Men då tänker jag att det skulle vara utseende eller personliga egenskaper. Men när man tänker efter så men ekonomin kanske ändå är viktigt just utifrån att man kanske vill säkra framtiden något. Vad läser vi in i ha koll på sin ekonomi? Ja, men det är en ganska bred fråga givetvis att ha koll på den. Men lite senare i undersökningen så får man fråga då vad man tycker är attraktivt å andra sidan eller kopplat till de här ekonomiska ämnena. Och där dyker upp ord som allt ifrån att kunna prioritera, att budgetera, att spara, att investera. Så det är väl någon form av samlingsbegrepp kanske då. För... Prioritera, budgetera, sexigt. Första dejten. Vi ställde frågan till några på stan om huruvida det är en dealbreaker om personen som de dejtar är slarvig med pengarna. Så här lät det. Det beror på hur allvarligt det är, tänker jag. Alltså är det verkligen att säga, du har inte en krona kvar i slutet på varje månad. Man kan aldrig hitta på något kul. Man kan inte planera för framtiden. Skulle kanske bli lite tradigt i längden, tänkte jag. Men inte världens grej. Det beror ju på hur slarvig och på vilka saker. Är det så här typ tusen lappar på onödiga grejer så är det en dealbreaker. Men lite pengar på att gå ut och ha det roligt så det är okej för mig. Ja, det skulle påverka. Men oftast kanske i början av dating så kanske man inte har koll på det i början. Innan liksom man visar sitt rätta jag. Men självklart skulle man märka att personen liksom inte har koll på sitt. Så är det klart att jag skulle nog tänka till lite extra. Det skulle jag. Så lät det när vi frågade några på stan. Angela, tror du att de här svaren är representativa? Ja, det skulle jag tro. Och samtidigt är det lite vilken typ av relation vi söker. Om vi söker en partner så blir det ju allt mer viktigt med att... om vi nu tänker att ekonomin och hur vi hanterar pengar är en spegling av karaktär, av djupare liksom, personlighets- och karaktärsdrag, så blir det ju mer viktigt än om vi bara är ute för att ha lite lättsamt dejtande. Så att det är alltså frågan om hur vi tänker och vad siktet ligger och målet med relationen. Det är en viktig aspekt i det här förstås. Och det man har sett är att för att ytterligare belägga det här, de här resultaten, det är just det faktum att tittar man på orsaker till varför relationer tar slut, så är ju en av de största orsakerna just det här med att man är att det är konflikter kring pengar. Mm. Kring hanterandet av pengar, kring spara, slösa, skulder. Så att det är en viktig variabel i den här äktenskaps- eller relationsekvationen. Hur vi precis som barnfostran, kommunikation, hushållssysslor, pengar. Det är en tung bit. Just det. Jag tänker också så här, det kan ju vara så att det liksom kommer att ramla på en själv också. Att det finns att känslor och sånt kanske man kan hantera och det mina. Men just ekonomin, det kan ju vara så att jag kan få bära någon annan skulder i slutändan beroende på hur allvarligt det här blir. Och då kanske man tänker en extra gång innan man ger sig in i någonting. Mm. Men tror du att det finns någon gräns för när det blir för mycket koll på ekonomin? Det här är du inne på i alla fall. Ja, alltså hur kul är det med någon som så här vet om att exakt så här mycket ska det sparas i indexfonder, noll avgift varje månad och vet att filopriset är bättre om du går till den butiken istället för den butiken och sånt där.
Vad pratar ni om hemma vid middagsbordet? Jag har inte pengar, för det är så tråkigt. Eller så går man på en dejt och den andra bara, vänta lite, ska vi splitta notan? Du käkade oxfilé. Jag tog ju faktiskt bara det där vegetariska alternativet. Det är inte jättespännande. Nej. Men det är väl inte ekonomi? Det är ju, det, för det kan ju bli snålhet. Men ja. Håll på ekonomi. Alltså, ja. Det som du säger, det kan ju ge en trygghet. Och vill du ha en partner på lång sikt, det är väl trygghet du vill ha. Kanske inte det sexigaste, men vad sjutton, man måste få livet gå ihop. Mm, trygghet. Ja, men det är ju mysigt. Ja, jag förstår vad du menar. Ja. Men Magnus, tror du att vi hade fått samma svar på den här undersökningen, säg slutet 2019, när det var liksom en helt annat ekonomiskt läge? Nej, en superintressant fråga. Jag tror ju att det här kanske också springer lite från den tuffa perioden vi kommer ifrån. Det har ju blivit så otroligt uppmärksammat hur mycket mindre pengar vi har fått i plånboken, hur viktigt det är. Man kanske själv har fått känt på det här. Man har fått prioritera annorlunda, konsumera mindre. Alla de här beteendena som vi kanske var vana med när allting gick som tåget har helt plötsligt liksom slagits på ända och jag får leva ett annorlunda liv. Mm. Dessutom, så om vi tittar på de stora investeringarna, om vi nu pratar så även bostadsmarknaden har gått ner, nu har förvisso börsen gått väldigt bra, men de här tunga investeringarna som gör att vi också känner oss rika, börsplaceringar eller boendeutveckling eller värdeutveckling överlag på kapital har ju förändrats väldigt mycket. Och där kan det ju finnas en långsiktighet i det, att man upplever att det här kanske blir lite skakigt framåt. Man har fått upp ögonen för att det går inte bara bra jämt, utan det kommer tuffa perioder också. Så kanske inte helt dumt att ändå berätta hur man ser på ekonomin och vilka ekonomiska färdigheter man har. Och då är det just det som du var inne på. Prioritera, spara och budgetera var det som premierades högst. Just det. Hur kan man bli bra på det då? Ja, men jag tänker sen när det kommer till det, där ser vi ja, precis. Prioritera tycker 52% är viktigt då. När det kommer till prioriteringar så handlar det om att ställa saker emot varandra. Och den här stenåldershjärnan som vi fortfarande har i oss har lite problem med det här. Ni vet, bara man kommer till fruktdisken och sen finns det 18 äppelsorter så blir man så här, men gud, vilken ska jag ta? Så här, eller mobilabonnemang. Det är svårt att göra bra prioriteringar. Så mycket när det kommer till prioritera handlar om att begränsa antalet. Man kanske får bestämma sig om det ska vara röda eller gröna äpplen eller om jag ska resa till Europa, inte hela världen. Man får försöka smalna av det här lite. Sen tror jag det är viktigt också när man väl har fattat ett beslut att man kan känna sig trygg i att stå för det. För det är ju beslutet som är här och nu. Imorgon så har ju hela omvärlden förändrats och då kanske beslutet skulle vara något annat. Men att man får vara lite så här, vad ska vi säga, man får rannsaka sig själv. Mm. Man fattar beslut härifrån nu, man står för det och sen imorgon kan jag fatta ett annat beslut. Mm. Och det viktiga i detta, Angela, är väl också att få bort den här biten ur relationen. Den är lugn, den är trygg, vi behöver inte oroa oss för det. För då kan man ju kanske ägna sig åt den andra personen. Exakt, ja. Så är det ju. Så att det är viktigt att man tänker någorlunda likadant. Det är som värderingar, det är som prioriteringar. Det är som att man är någorlunda ens kring barnuppfostran om man nu vill ha barn tillsammans. Men att det här med ekonomi är en av de stora klossarna, de stora bitarna i en relation där vi faktiskt behöver vara ensam om. Så det är väldigt, väldigt bra att vara tidig med att ta det samtalet. Eller man behöver inte bara, hörru du, det här är första dejten. Nu ska vi ta ett snack om ekonomi. Nej, men att vi någonstans ändå lite elegant flikar in det pratet så att man ändå vet var den andra står. Mm, jag har med ett kontoutdrag och UC-uppgifter. Jag tänker så här, när man väljer menyn då på första dejten, det säger ju rätt mycket om hur duktig man är på att välja och prioritera kanske. Är det svårt att komma till beslut eller är det relativt enkelt? Mm. Det kan ju vara. Ja, just det. Ett tips. Ja, spännande. Verkligen. Mycket, mycket spännande. Tack till er båda för dagens insats i Nyhetsmorgon. Dating och ekonomisnack. Men nu ska det handla om artros. Vi har fått tillbaka doktor Erik Rönnblad i studion och ni har ju skickat in en hel drös frågor. Ja, redaktionen sa det. Det bara väller in. Från klockan 6 i morse så kom de första frågorna. Erik, är det här goda eller dåliga nyheter? Att det är så många som behöver hjälp med artros? Det speglar väl kanske förekomsten av det i landet. Ja. Då men det är ju kul att alla hör av sig. Verkligen. Först ut Agnes. Är det större risk att få artros om man har fått en idrottsskada?